Ja, nu blir det om det här jobbiga temat igen. Jag sa i förra videon att det var kanske sista på länge, men jag måste ta upp att, om dessa ord att nu skrev jag i mitt community. Jag skrev i mitt community för ett tag sedan. Dessa ord har jag dolt för mina kommentarsfältet. Eller mina kommentarsfält är vad man säger. Jag råkade skriva kommentarsfältet. Och sen skrev jag så här, för att jag blir så himla trött på dessa ord. Och då skrev jag så här, ord som jag är så förbannat trött på. Jag skrev inte förbannat, jag skrev bara så himla trött på. Ljuga, lögn, lögnare och ljuger. Alltså de, och sen skrev jag så här efter, dessa ord är inte tillåtet att skriva här. Ja. Varför är det inte tillåtet? Jo, för det är fruktansvärt otrevligt, respektlöst överhuvudtaget att skriva sådana ord. Till er som fortsätter hålla på det sättet. Ni skriver sådana ord utan att ha en förklaring till varför ni skriver. Till er hejde som har skrivit så åt mig. Ni skriver det utan att ha en förklaring till varför ni anklagar mig för det. Man får inte anklaga folk hur som helst. Det kan vara riktigt dumt. Man kan. Till alla hejde. Hejdsan vet ju inte vad en person alltså, vad heter det? Man går igenom i livet, så man kan inte säga de orden, anklaga en person för det ordet, utan att ha en förklaring. Och sen kan man inte hålla på att skriva de orden hit och dit och när som helst. För det kan ta ner stämningen och folk kan bli sårade. Man måste tänka för vad man, när man, att dessa ord kan såra en otroligt mycket. Till folk som fortsätter göra på andras videos är det riktigt. Alltså det är så respektlöst så det finns inte. Jag går inte runt och skriver sådana ord. Man ska inte göra det. Man vet inte hur personen mår för tiden. Man vet inte vad en person. Vad heter det nu igen? Vad personen går igenom. Hur dåligt den mår nu för då. Anklaga personen för. Skriva personen att en person ljuger. Du vet inte själv vad den personen går igenom nu i livet. Så man kan inte hålla på och skriva dem. Ljuga, lögnare och ljuga eller lögnare. Man kan inte skriva något till den. Man kan inte skriva något till en person. För man vet inte vad personen går igenom nu för tiden. Man vet inte hur personen mår. Den kanske mår dåligt men den visar inte det. Så man måste tänka sig för när man använder de här orden. För det är inte alltid smart att skriva de orden. Det är aldrig, i min värld så är det aldrig okej. Okay. Men till och med varför folk måste tänka sig för när de använder de orden. Man kan inte. Man måste tänka sig för att vara snäll i kommentarsfältet. För här på min kanal pratar vi inte om de orden. Det är totalt otrevligt man kan skriva. I min värld, i mina åsikter så är det väldigt respektlöst att hålla på och skriva så. För man vet inte vad person, hur jag mår. Jag berättar inte alltid hur jag mår. Och man kan inte anklaga mig med de orden utan att ha en an utan att ha en förklaring. För jag fattar inte varför folk ska hålla på och skriva så. Folk förklarar inte, de anklagar mig för det. Till er hejde som anklagar mig på det sättet. Bara försvinn från min kanal, för jag vill inte ha med er att göra. Ni, folk som håller på att skriva så, det är inte välkomna överhuvudtaget. Hade jag haft en fest för mina fans, så hade hejde som hade skrivit så, jag hade sagt så här, stopp, ni får inte gå in på min fest, för ni har skrivit de patetiska orden. Här på min fest så är det bara alla som har skött sig i kompassen. Jag skulle aldrig bjuda in en hejde som har skrivit sådana ord till en fest. Aldrig någonsin att jag skulle göra det. Jag bjuder inte in. Hade jag haft ett kalas. Nu tittar jag ner här då. Alltså här. Här då. Men jag tror att folk fortsätter kommer göra det. För folk kan inte lyssna. Jag har sagt ifrån massa gånger. Men folk vägrar att lyssna vad jag har att säga. Och ni. Till alla er som håller på och skriver de orden. Ni måste tänka er för vad ni skriver. Man kan inte. Man får inte skriva de orden för det kan såra en otroligt mycket. Tänk för, till er som skriver sådana lögner och ljuger och sådana dumma ord och allt och andra fula ord. Det är inte okej att skriva otrevliga ord. Här på min kanal så är det absolut aldrig okej. Här på min kanal ska vi ha roligt, massa testvideor, matbedömning. Här på kanal så drar sådana kommentarer. Mina fans tycker inte heller det är absolut trevligt. Inga av mina fans tycker det är kul. Till er hejde som skriver så. Mina fans tycker inte heller det är kul att ni håller på så. Mina fans tycker inte heller det är trevligt. Det är rätt många av mina fans som faktiskt håller med mig. Att sådana kommentarer, att skriva ljug, att man ljuger, att skriva sånt. Är ju faktiskt väldigt otrevligt i min värld. Så är det faktiskt väldigt, väldigt otrevligt. Och det är faktiskt rätt många av mina fans håller faktiskt med mig. Mina fans, de som tycker att jag är bäst på YouTube, håller faktiskt med mig att det är faktiskt inte okej. Okay.
Så mina fans är på min sida. Till er som har skött det, det tycker jag är bra jobbat. Men till er som inte, till er som fortsätter använda de orden, så är det bara bättre att inte alls titta på min kanal. Det är bättre att inte titta då allt som det ska vara på det sättet. Man måste tänka sig för vad man skriver och vad man gör på YouTube. Man får inte skriva hur som helst hit och dit. För man vet inte vad personen går igenom nu för tiden. Man måste tänka sig för vad man skriver. Man kan inte skriva att någon är dum i huvudet, någon är ful, någon ljuger hela tiden. Man kan inte hålla på att skriva hur som helst. Man måste tänka sig för vad man kommenterar. Och jag vet att folk kommer fortsätta skriva med de orden. För folk vägrar lyssna på vad vi... Alltså folk kan inte lyssna. Folk är så dåliga på att lyssna nu för tiden. Haters kan aldrig lyssna på vad... Alltså massa YouTubers säger från. Men hatersarna lyssnar aldrig på vad vi YouTuber har att säga. Att vi YouTubers säger från massa gånger. Men det är hatersarna lyssnar aldrig på... Alltså haters lyssnar aldrig på vad vi YouTubers har att säga. Så till alla som skriver sådana... lögnar och sådana ord i mina kommentarer. Det är mobbare, det skulle jag säga. Det är riktiga fega mobbare. Som inte är välkomna överhuvudtaget. Jag hade inte bjudit dem. Vill de ha något så hade jag inte bjudit. För jag bjuder inte sådana idiotiska personer. Så nu fattar jag. Till er som fortsätter skriva sådana här lögnar, sluta ljug och svart tunga allt. De kommentarerna vill inte jag höra mer. Vill inte höra mer. Jag har sagt det tidigare. Och jag säger det igen. Det räcker. Det faktiskt räcker nu. Jag vill inte ha mer om det här temat. Det här drar ner stämningen totalt. Här på min klass så vi har en rolig, inte massa allvarliga samtal. Det blir så här konsekvenser och samtal om vi ska hålla på det här sättet. För det får inte hålla på det här sättet. Man får inte skriva vad som helst. Man måste tänka sig. Och de som inte gör och de som skriver sådana kommentarer är inte friska. De mår oftast dåligt. Men då kan de inte anklaga någon annan. Om man själv ju. Om någon ljug, en hatare ljuger och sen anklagar en annan, vad är det för stil egentligen? Man kan inte hålla på att anklaga någon annan att den ljuger utan ha en förklaring. Men jag vill inte ha en förklaring eller någonting. Jag vet inte vad jag ska säga mer om det här temat. Nu har jag ju två videos i rad här. Förlåt för förra gången att jag blev såhär, men det här tog koll på mitt tema. Det här tog koll på mitt humör. Totalt. Jag vill inte bli arg. Det är inte kul för det första att bli arg. Det är mycket, mycket roligare. Ha att göra Nocco-videos och sådana videos är så mycket roligare. Göra videos med Moste och sådana grejer. Och videos med Mål. Det är mycket roligare att göra sådana videos. Att göra aggressiva och negativa sådana här prata-videos är för det första inte kul att göra. Här på min kanal ska vi ha det skoj och roligt. Och vara och mer och sådana roliga saker. Och inte göra massa negativa kommentarer. För det är faktiskt inte okej. För man vet inte vad en person kan gå igenom nu i livet. Vissa mår jättedåligt och så skriver någon en sån kommentar, sluta ljud och så mår personen extremt jävla dåligt. Man måste tänka sig för, man kan inte skriva de orden, lögnar och ljuga sådana ord hit. Jag tittar lite så för mig, som att bara titta rakt in i kameran hela tiden. Bara för att du ser en blick är lite annorlunda. Vissa har svårt med ögonkontakt ibland. Jag kan ha svårt med ögonkontakt. Det är bara för jag har min autism och det kan göra att man har svårt med ögonkontakt. Det är ganska vanligt faktiskt. Så man måste tänka sig för att använda orden lögna och ljuga. Och det är en lögnare. Man måste tänka sig för när man använder orden. Man kan inte använda de orden hit och dit och när som helst. Man kan inte anklaga folk med de orden. För det är väldigt respektlöst att hålla på. Man anklagar inte det till någon. Absolut inte till någon. Inte till en enda YouTuber. Ska inte förtjäna sånt bra. Men till er haters förtjänar ni det gott och väl hur mycket ni vill. Till alla hatare skulle jag skriva tillbaka dem. Hur skulle de ta det? Om jag hade gjort så tillbaka på hejdelsen. Hur hade de känt? Ja, om de tycker det är avgörande. För de skyller sig själva. Ja, men folk kommer säkert troligtvis fortsätta. För folk kan inte alltid lyssna. Nu vill jag inte prata mer om det här. Det är faktiskt. Det här var. Sen jag började prata om det här. Att någon kallade mig lögnare. Och jag tog upp det här i en video. Så har folk anklagat mig för det. Och det är verkligen. Till de som har gjort det. Till er som har hållit på så på det sättet. Vad fan tänker ni egentligen? Man kan inte anklaga med de orden. Att folk har anklagat med de orden. Väldigt idiotiskt i min värld ska jag säga. Jag blir väldigt aggressiv. Och väldigt irriterad blir jag. Vi allt gillar. Jag kan inte gilla de ord. Lögnar och ljuga sådana kommentarer. Jag tar det väldigt aggressivt. Så man måste tänka sig för. När man använder de orden. För det är inte
Det är absolut aldrig okej. Nu vill jag inte ta upp mer om det här. Det här är fan nog nu. Jag vill inte ta upp mer. Men folk kommer troligtvis fortsätta. Och då kommer jag skriva tillbaka så här. Lägg av. Jag har dåligt med ordet. Då kommer jag godkänna de kommentarer som har skrivit in de orden. Så kommer jag, godkänna och skriva. Lägg av. Skriv inte så. För man får inte. Man får säga lägg av. För man får faktiskt inte skriva hur som helst. Man får säga lägg av. För det är faktiskt inte okej. Eller får man säga nu räcker det. Ja. Förlåt för den här aggressiva videon. Men jag vill inte prata mer om det här. Det här förstör totalt min kanal. Och det här kan göra så att jag känner. Vad är för fan mening att vara kvar på YouTube om det ska vara på det här sättet. Jag måste vara ärlig med er. Till er som håller på så. Försvinn från min kanal. Ni är inte väl. Till er som har skrivit så till mig. Ni är inte välkomna överhuvudtaget att se mina YouTube-videos. Inte några videos överlag. Ni får inte skriva sådana kommentarer. Jag har då sådana kommentarer som inte har skött sig. Och sådana skrivit, men det syns inte. Så jag kommer fortsätta då dölja sådana personer som håller på det sättet. För det är inte okej. Ja, vi ses nästa video. Hej då.